Det kan finnas vissa fördomar om att det kan vara komplicerat att anställa personer som är döva, har nedsatt hörsel eller har en dövblindhet. Vi ska nu träffa två malmöiter som visar att ingenting kunde vara mera fel. Pia är döv och jobbar som projektledare för underhållet av Öresundsbron. Alltså min hörselnedsättning tycker jag absolut inte är något problem på min arbetsplats. Jag har tolk så det funkar jättebra och företaget erbjuder tolk. Och sen så är jag också van, alltså nu är det ju mycket digitalt. Jag använder ju mycket det här chatt, mail och olika sätt att kommunicera på via datorn. Och här på plats så har vi mycket kontakt med externa leverantörer. Och det är också lätt att få kontakt med mig eftersom mycket handlar då via den digitala världen. Vi jobbar med våra leverantörer och informerar om att nu har vi en projektledare och hon är döv. Och jag hör inget negativt från någon av våra samarbetspartner på detta. Alltså kollegorna som är här, alltså deras förväntningar är ju att jag ska göra mitt jobb och genomföra mina projekt och avsluta mina projekt, följa min tidsplan, ekonomi och så vidare. Det är ju väldigt mycket ansvar och det är det som är förväntningarna på mig. Jag upplever inte att de har några extra förväntningar på mig eller att det känns som att det är några hinder, utan jag känner mig jämlik på min arbetsplats. Det man slås av när man möter Pia är att det inte är en arsenal av specialhjälpmedel utan exakt samma digitala verktyg som vi alla har i våra mobiler och datorer. Samma sak gäller hos Lukas som har en dövblindhet och jobbar som IT-tekniker. Jag jobbar ju här som inom IT och ska vara proffs på det. Jag tar mycket hjälp av tekniken. Tekniken har utvecklats väldigt mycket på senaste tiden. Om det finns ett problem så ser jag inte på problemet. Jag ser på lösningarna. För att det inte ska bli suddigt när man ser mig mycket så är det bara en hög upplösning på skärmen. Och det här är en 4K-skärm. Om det hade varit en vanlig HD-skärm hade det snabbt blivit suddigt och kantigt. Alltså det i samhället i stort måste bli öppnare och våga mer och att vi tillåter våra olikheter. Det är ju Lukas som är anställd här hos oss som har en dövblindhet och han presterar ju enormt mycket, får jag säga. Att ha en inkluderande arbetsplats är den enda vägen om man vill få fram den absolut främsta kompetensen och inte låta något stå i vägen för den visionen.